Carl Holmberg, som var en av Lunds stora industrimän, var född i Färingtofta nära Ljungbyhed där hans far var hemmansägare och möllare. Carl var teknikintresserad och byggde sin första väderkvarn när han var 19 år. Han praktiserade på mekaniska verkstäder i Tyskland bland annat med att bygga järnvägsvagnar något som senare gav honom anställning som verkmästare på Kockums i Malmö. 1856 fick Lund järnvägsförbindelse med Malmö och 1864 med Stockholm och Göteborg. Karl var visionär och köpte tomten mittemot järnvägsstationen, där han anlade en mekanisk verkstad. Det fanns då ingen stadsplan som reglerade vad som fick byggas där. Produktionen var mångsidig, från strykjärn till tröskverk och så småningom hela mejerier. Redan 1870 hade företaget 60 anställda och var då Lunds största industri. Carl förstod betydelsen av ny teknik. När telefonen introducerades i Lund 1883 var han en av de första att bli abonnent med telefonnummer 24. 1885 byggde Carl Holmberg ett praktfullt trevåningsaffärs och bostadshus åt sig i fransk nyrenässans vid Bantorget 4. Ett speciellt minne av honom är den honbergska parken vid Fasanvägen, där han lät upp för en sommarbostad, Karlsro. Idag finns inga spår av bostaden och parken är planlagd som naturpark.